Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till Paper Mario The Thousand Year Door på kanalen med Stärsäkt. Det är jag som Lundeborg. Vi är i Hooktails slott. Första riktiga borgen kan man väl säga. Och nu, jag vet inte om det, musiken blir så tyst när vi kom hit upp till det här rummet. Och det blir ju fantastiskt läge att kliva in. Jag tror att Coops, vi gör en sån, vi gör en luring. Jag vill kolla HP på om det är någon fiende direkt. Så det blir bra. Vi har ju den här badgen som gör grodljud nu, va? Okej, det var inte så illa just nu. Så att vi möter Hooktail, så kommer Hooktail få croaka. Quack. Så vi gör våra grej, tänker jag. Oh, jisses! Här var det trubbel. Okej. Undrar om vi ska göra... Här kanske vi gör en har vi någon multi-attack, kanske? Vill vi göra... Jag lär ju undan. Ska vi pröva mystery? Jag tänker om det blir fel. Vi gör en sån. Vi gör en eldattack. Nu gör vi lite trubbel för dem. Jag har ingen sån multi sen, men det är fine. Den andra är till powerblock där. Den kanske gör jätteont för mig liksom. Använder du den? Han använder den direkt! No! Da! Hur är du i rabben? Hur är du i rabben? Wow. Jag tror jag måste använda den där mystery-grejen. Någon strid när det inte är galet många gubbar. Det är XP i alla fall. Kolla, vi är så nära level upp! Nästa strid kanske vi till och med gör det. Så det blir ju asbra. Awesome possum. Thank you. Jo! Wa! Ja! Hör du? Yeah, let's go! Luring! Kan Coops använda items? Det kan Coops göra. Då använder vi mystery. Jag vet inte vad den gör, vi prövar. Oh. Tidsgrej. De kan inte röra sig 3 runder. What? På riktigt? Okej, wow, det är ju ganska bra. Holy moly. Okej, Coops. Då skulle vi pröva Power Shell. Jag har inte prövat den än. Okej. Yeah, wow. Det var det värt. Jesus. Så Mystery kan vara bra. Det kan vara riktigt bra. Holy moly, det var riktigt bra. Men det är fine. Okej. Och ja. Special. Yes, very nice. Och så där, level up. Och så där. Hoppas inte bossen nu direkt. Då blir jag lite deppig. Jag måste få level upp innan bossen. Oh. Hello. Do you want to fight? Please, let me level up before. Oh no. This is a very bad sign. Oh no! Oh yes, this is very good design! Hello! Oh, det är fantastiskt. Vilken tur vi hade. Haja! Inga problem. Jag tror vi gör en liten sån här på honom. Varsågod. Och så Coops. Vi gör Power Shell. Yeah, det var den. Det är fine. No problems. Nemas problemas, va? Jag har inte välja, just det. Jag tänkte att vi tar den andra först, men det spelar ingen roll. Det är fine. Oh, let's go. Hör du kompis? Nej! Jag vet inte vad det gör. Jag ville bara göra någonting med det där. Jag ville skriva bingo. Why is it never bingo? Yes, level up! Då är frågan, vad vill vi ha mer av? BP alltid nice. Jag menar, har jag mer BP, då har jag ju som en till HP-grej. Om jag bara vill bara... Då kan jag som variera mig. Med power, så har vi mer... Det här är svårt. Det är lite
Jag sa BBP, det är kul. BBP. Så sjukt onödigt. Fast det är bra, då har man kontroll på sina... Sen blir det nog Flower nästa, tror jag. Precis, så kanske det är så att bossarna kanske har jättemycket damage. Så kanske jag bara körd. Vi har ju en badge som ger mer HP också. Så. Men nu kan vi ta den till exempel. Vi hoppar i evigheter. Vi kan stå power. Det här är power smash. Vi har nästan... Vi kan equipta allting nu för jag har så mycket BP. Ja, vi lever just upp. Då slipper vi betala där. Fantastiskt. Då så, nu är vi redo. Aj, eleven. Hallå! Nej! Jag smittar till Gumbarella. Gumbarella. No! Vem vågar närma sig mig? Oj då. Oj då. Jag har förlorat två runder på att byta fram den. Det är inte så bra. Ha! Åh, nej. Ah, jag trodde inte att det skulle komma hit folk och sträla mina skatter. Ja, det var dåraktigt, måste jag säga. Tror ni kan besegra mig? Du är så liten. Och du verkar inte ens smaka gott. Men det kanske kan vara bra snack ändå. Oh no. Oh no, jag ska ha haft den andra först. Ja, det är fint, det är fint. Okej. Okay. Nu har jag croaks i alla fall. Ah! Nu är det snack time. Can't flee this fight. Undrar om vi... Vad är det vi kan slå på? På fossingen. Åh, oh, det där fruktansvärda ljudet. Åh, oh, hur visste du om min svaghet? Åh, det där... Åh, oh, jag hatar grodor. Usch. Nej, nu måste jag ju fokusera. Umbrella. Två. Direkt. Jisses. Okej. Okay. Åh, ja! Åh, det där ljudet! Hooktail. Ska vi kolla på Hooktail här. Bonk. 20 HP, attack 5, defense 1, piercing. Okej, okay, det där är Hooktail. Max HP 20 attack. Jag läste den ner. Hon kommer stompa och mumsa på dig. Så hon har en jättefarlig eldattack. Hon är farlig, speciellt när hon håller på att förlora. För då kommer hon lura dig i att hon är snäll. Jo, en grej till. Hon hatar saker som grodor. Ja, det kan vi använda den svagheten på något sätt. Åda, inget problem. Yeah. Yes. Oh. Ow! Very hurtful! Jag tror vi gör en sån här nu, va? Yeah! 4 håll på den. Det var ju en riktig skillnad. Behöver vi byta? Jo, men vi byter. Han har mer defense, tänker jag. 0! Let's go! Okej. Okay. Då gör vi det här igen. Det var bra. Haja! Haha! Jag tänkte inte på att det måste vara publiken igen då. Okej, okay, bra. Det är bra. Haja! Kolla, det här går ju bra. Det här går ju fantastiskt. Kolla, vad är det som händer? Power smash. Power smash! Och... Men det var en stage 2 på den här, eller? Den känns alldeles för lätt. Ja. Nej, vänta nu. Skojar bara. Jag ger upp. Ja, jag ber mig ursäkt. Så att... Ja, du får 10 000 mynt. Vad säger du om det? Nej du. Mig lurar du inte. Va? Du måste skoja. Du vill inte ha pengar. Nej, okej. Okay, men jag har några badges. Du kan få en badge. One of a time. Nej, men jag litar inte på dig. Ditt monster. Du kommer bara äta på mig. Va? På riktigt? Ja, okej. Okay. Jag kan låta dig känna botten av mina fötter. För att stompa dig lite grann. Nej, vad äckligt. Som på dig.
Du litar inte på någon, är du? Ja, vad tråkigt. Ja, men då kanske jag... Åh, det är publiken! No! Det där är inte okej. Hahaha! Nu är min styrka tillbaka. Nej, jag har fått nog med det här. Vi måste besegra honom. Kom igen. Vi ställer oss här borta. Okej, okay, vad roligt. All right. Här är du. Power over... Well! Nej, okej, okay, missade. Jag var för snabb, Ja! Åh, nej, det där grodljudet är så... Åh! Oh. Okej, okay, det är fine. Ha, ja! Just det. Det är fine. Inga bekymmer. Power smash! Power smash! Där var den. Jajamän. Nej, lurar du inte. Ja! Yeah! Nej, men jag... Nej! Det är så mycket jag skulle vilja göra. Så mycket jag vill äta. Oh. Wow! Wow, clear bonus. Undra, snyggt. 30 XP. Man borde fått mer. Kom igen. Ja, det var inte så svårt i och för sig. Så. Vad kul att hoppa ner när jag får publik och sådär. Hör är du? Wow, vi gjorde det, Mario. Ja, nu måste vi bara hitta den där kristallstjärnan som du letar efter. Åh nej. Vad? Åh ja, jag är ute. Jag är äntligen ute. Wow, det kan jag inte tro det. Va? Pappa. Wow, om det inte är Coops, min son. Hej, du har blivit stor och stark sen jag såg det senast. Ja, jag antar det. Men Jesus, Amalia, är det här du varit hela tiden? Ja, visst. Jag har varit här hela tiden. Ja, jag ville göra mitt finishing blow, besegra den här ruttna draken. Men då käkade hon upp mig. Ja, jag kunde ha väntat i 10 år sedan dess. Han har väntat 10 år. Jag har väntat i 10 år där i magen. Ja, det var riktigt äckligt. Hursan, bursan, nu kommer jag äntligen ut. No, Jesus. Jag är så glad, alla var så oroliga. Ja, visst min son, du behöver inte vara orolig. Nu kommer jag tillsammans. För övrigt, vad gör det här? Jo, vi segde Hooktail. Jag och Mario här letar efter Crystal Stars. Crystal Stars? Jaså, det är sån här kanske. Wow, vad är det där? Jag hittade den nere i Hooktails mage. Jag vill ha som en souvenir för mina 10 år där nere. Om det är den du letar efter så kan du få den. Ja, jag får den. Ja, just det. Jag sa inte ett nej för ett svar här. Det är bara att varsågod. Oh, yay. Nice. Very cool. Du hittar en Crystal Star. Din star power har increased by 2. What? 2-2. Nej, 2-2. Till 2. Mario har också lärt sig en till special move som heter Earth Tremor. Varje gång det Crystal Star kommer hitta en ny special move. Yeah! Very nice. Yes! Oh, I'm very happy. I am so grateful. Yes! Using the magic map they received from Princess Peach, Mario and his friends claimed the first crystal. Ah, det är en sammanfattning, jag tror. Ja, just det. Ja, visst. Då hittade han för en ny Hooktail besegrad. Och Coops kan hämta sin far som han trodde var död. Visst. Så blev det. Vad kan prinsessa vara? Marios äventyr har bara börjat. Okej. Okay. Yeah, let's go! Sparar. Very cool. Ja, det här direkt så slog det mig. Det här är en intressant grej. Det är jätteintressant. Jag ska inte spoila. Det är en kul grej. Åh, älskar. Och jag, Rodus, vi har kommit med prinsessan Peach som du beordrade henne. Åh.
Jaså, mitt lilla husdjur. Ja visst, det är dags att berätta på kartan här. Prinsessan Peach. Just det. Ja, nu, jag vill att du ska svara när jag pratar med dig. Jag vet inte faktiskt. Du behöver inte gömma den för mig, din dumma tjej. Hör du, just det. Hör du, Grudus, eller vad hette han? Just det. Nej du, berätta sanningen. Vi ex-nauts. Vi vet allting. Vi är inte bara regnbågar och slickepinnar. Just det, vi är ganska elaka. Regnbågar och slickepinnar. Grodus, sir. Vi har nyheter. Ja, rapportera direkt. Kristallstjärnan som vi trodde var i Hooktail hade den. Någon har snott den. Va? Vad säger du? Har någon stulit en kristallstjärna? Vi är ute efter dem. De besegrade Hooktail också. Men berätta nu, soldat. Ja, herrn. Just det. Enligt rapporten så... det var en mustaschsnubbe med röd hatt och blå overall som gjorde det här. Mario? Ursäkta mig, Mario? Åh, nej! Jaha, du vet vem Mario är alltså. Ja, det här spelar egentligen ingen roll. Vi kommer att hitta den till slut, så är det bara. Jag är trött på att prata nu. Ta prinsessan till hållrummet. Men ta god hand om prinsessan Peach. Just det, hon får inte göra sig illa. Okej, herrn. Okej, herrn. Ja, just det, Lord Crump. Och den här Mario-karaktären har kartan. Då kanske så att han kommer att dyka upp i nästa Crystal Star i Boogly Woods. Ja, du måste direkt vara dit och leta efter honom. Du får inte misslyckas. Nej, okej, herr Grodus. Roger, eller vad säger man? Pa, boom, bam, jag kör. Pa, boom, bam. Just det, jag undrar om Lord Crump själv ska skicka honom. Han är lite sämst faktiskt. X-Nauts, jag frammanar er. Du ringde här, eller jag menar, sir, din rang, sir. Eller du ringde Grodus, herrn, killen, grabben. Grodus, sir, grabben. Tyst med dig, just det. Gå in i tre stycken shadow. Vänta, go get the three shadows. Gå och hämta de tre skuggorna där borta. De tre skuggorna här, men de... Jag bryr mig inte om du vad du ska säga. Gå och hämta dem nu, lyssna på mig. Okej. X-Nauts. Höghetsgrodus, eller behöver oss, vi är... Wow, de tre skuggorna! Ja, just det. Ja, precis som Peach berättat vart kartan är. Ja, det var någon dåre som heter Mario som kanske har kartan. Ja, du kanske inte vet vem... om inte hade kidnappat precis som Peach nu gjorde det för sent och kanske inte hade fått den där. Det var inte mitt fel, det var inte det. Det var någon som tittade där i stan. Det är svårt att komma undan utan folk ser saker och sånt där. Jag vet inte. Det var den gamla gubben, typ. Så det vill bara hitta Mario ta kartan nu då, eller hur? Absolut. Och det är ditt jobb. Måste jag förklara för er. Ja, det är väldigt viktigt för X-Nauternas plan. Jag ska ha mina mannar hitta all information de har om Mario. Men nu, Beldam, du och de tre skuggor, fixa det här nu. Ja, okej, var inte orolig, herrn. Ja, Beldam ska hitta det du söker. Kom igen nu, mina kära. Marilyn, Vivian, nu går vi. Okej. Vilka busar. Åh, Jesus. Jag blev kidnappad igen. Alla måste vara oroliga. Igen. Men vänta en stund. Vart är jag egentligen? Det här känns så konstigt. Jag önskar jag kunde säga till Mario vart jag var i alla fall. Yeah! Just det. Man spelar som prinsessan också. Check.
Hello. Hello. Det här är ganska... Ja. Oh. Check, check. Wow, någon gjorde ett bra jobb att rengöra här. Oh. Vilken härlig dusch. Undrar om det funkar. Nämen, nämen. Aho. Nämen. Okej. Åh. Åh, vad härligt. Och nu känner jag mig som en ny prinsessa. Fick hon håret nu? Satt upp det i hästsvans. Åh. Vad fint. Vad härligt. Nej, nu har hon släppt ut igen. Bu. Han öppnas inte. Åh. Nämen. Hä? Men vänta, vad konstigt. Den öppnas av sig själv. Dabba, dabba, dabba. Ha, vad skumt. Men det är ju ingen här. Bara check. Ha, det funkar inte. Åh, nämen. Varför öppnas dörrarna hela tiden? Vad konstigt. Very suspicious. Oh. Där har vi den. Där har vi den. Hej, prinsessan Peach. Va? Ursäkta, vem var det som sa det? Vart är du? Ah, så underhållande. Jag är här. Rakt för dina ögon. Jag är det här laboratoriets första huvuddator. Jag är Tech-XX. Du kan kalla mig Tech. Sir Grodus skapade mig för att vara den perfekta datorn och en som är helt utan missar eller misstag. En helt felfri. Grodus? Eller vänta, var det den fruktansvärda figuren som snackade mig förut? Sir Grodus är inte fruktansvärd. Han är en väldigt stor person. Han är fantastisk. Jag håller inte med. Men jag kanske inte kan övertyga dig om, så jag undrar varför ledde du mig in hit? En konstigt program fick mig att tänka annorlunda när jag observerade dig tidigare när du tog hit. Min high brain circuitry, det blev något skumt i min kodning och det överhettades när jag såg din bild. Jag vet inte vad det här är för impuls, men i mina processorer, men det är helt nytt för mig. Det är ett annat fenomen som jag tänkt på också när jag diagnostiserar mina program. Så verkar det vara så att jag vill veta mer om dig. Jag vill observera dig. Jag, den perfekta datorn, måste diagnostisera den här konstiga situationen. Jag kan inte misslyckas. Det är därför jag ledde dig hit. Vänta, sa du just att du ska observera mig? Veta mer om mig? Kan det vara så att du... Nej, det är omöjligt. Det kan inte vara så att du är en dator. Vad händer med mig? Du vet vad det är för skumt i min kodning. Du måste berätta vad det är. Nej, jag kan inte säga det för att... det är lite konstigt. Snälla, berätta. Snälla. Jag är världens bästa dator. Jag är perfekt. Det borde inte vara någonting jag inte kan förstå. Snälla, förklara. Kanske det är så att du... du kan vara kär i mig? Kär? Vad är... kär? Jag vet inte vad det betyder. Du vet inte vad kärlek är? Kärlek, hur ska jag förklara? Kärlek är när du vill vara med en person för evigt. En person som gör dig glad. När du gör personen glad så blir du glad. Den ler och ni har kul tillsammans. En person. När du är kär i en person så vill du göra vad som helst för att den personen inte ska vara i trubbel. Lycka. Roligt. Jag har definitioner av de här orden, men min programmering är oklar. Jag kan inte förstå, jag är en perfekta datorn. Förstå kärlek. Kärlek är inte något du förstår, Tech. Du måste känna det. Ha. Precis som Peach, kan du lära mig känslan som du kallar kärlek? Nej, du är ju en dator. Varför bryr du om kärlek?
Jag är perfekt. Det borde vara något som jag inte förstår. Ingenting. Du måste hjälpa mig att förstå, kärlek. Snälla. Har du någon önskan som jag kan hjälpa dig med, så hjälper jag dig så länge om du hjälper mig. Men förstås så kan jag inte göra... Jag kan inte släppa åt dig fly. Ah, jag kan inte förstå det här. Ni ex-busar kidnappar mig och får min semester. Och så kallar ni in mig här och ska jag lära dig om kärlek? Nej, det här. Jag borde spotta på din skärm. Va? Varför ska jag göra det? Varför ska du hjälpa mig ens? Jag förstår att du är arg. Den känslan förstår jag. Men du behöver inte, den behöver inte lära mig. Jag måste lära mig de andra alternativen. Jag måste vara den perfekta datorn. Om du lär mig så kommer jag göra det du önskar dig. Kan du förstå mig nu, prinsessan Peach? Säg en önskan. Är du säker? Okej. Kan du kontakta någon? Så snabbare så bättre. Absolut. Du kan använda kommunikationen här för att skicka mail vart du vill, när du vill. Om du önskar att använda just nu, det är inga problem. Använd tangentbordet här nedanför. Skriv vad du vill. Adressen. Till personen. Det här bordet. Absolut. Jag prövar. Okej. Kan du skicka det? Meddelandet har blivit sent. Just nu så kan du gå tillbaka till ditt rum. Jag kallar på dig igen. När jag vill fråga dig någonting. Det är så kul. Ja, det är så intressant idé. Vad ska jag säga. Att datorn, så här, överinträtt datorn bara, jag måste förstå känslor. Natt, prinsessan Peach. Very interesting. Kan man supporta Mario härifrån. Spara. Åh. Oh. Oh. Mycket cutscenes här nu. Oh no. Oh no. Ba-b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 a
Arr! Oh, Bowser, den största av alla Koopas, Koopakungen! Ja, ah, titta på mig och håll tillbaka era applåder, mina minioner. Nu är ni egentligen här. Cammy, vart är du din gamla häxa? Varför kallar du hit mig för? Ingen kallar på mig. Oh, bo, här är den stora Bowser, den där gamla häxan Cammy Koopa. Hon kommer snart att komma hit. Jag ber om ursäkt, men vänta en stund i rubbet. Okej. Okay. Wow, all right, det här blir spännande. Men vi fortsätter med det här nästa avsnitt. Det blir ju fantastiskt kul. Kul att köra vidare. Och det händer mycket grejer nu. Oj, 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 så mycket grejer finns att göra. Hoppas det är en kul serie att spela med. Jag tycker det är fantastiskt kul att köra. Och det kommer bli ganska lång serie, misstänker jag det här. För att det finns, jag minns det som att det var ett väldigt långt spel. Och det finns verkligen saker att göra överallt. Så det blir awesome. Lämna en like, kommentera, prenumerera. Och ses vi i nästa avsnitt. Det blir jättebra. Nästa gång, hej då.